Det börjar bli hög tid att planera sommarsemestern och i vår serie reportage från olika länder så ska det idag handla om Östtyskland. Östtyskland är ett land som besöks av skandinaver varje år, men det är ett land där mycket skiljer. Vi ska spegla vad som möter turisterna i Tyskland bakom järnridån. Från Sverige är det Trelleborg som ligger bäst till inför överfarten till Östtyskland. Många västtyskar använder också den här linjen som trafikeras av både svenska och östtyska färjor. Redan i Trelleborg vajar den östtyska flaggan. Det är dags att köra ombord för 3 timmars överfart till Sassnitz. Breda ramper och rejält tilltagna öppningar gör både lastning och lossning enkel, också för den ovane bakom ratten. Så väntar då Östtyskland. Och här gäller liksom i övriga Europa att lägga på minnet vad trafiktavlan vid gränsen säger. Viktig information som kan spara onödiga böter. 80 km i timmen är bashastighet på landsväg, 100 km på motorväg och 50 i tätort. Kön, den leder till gränsstationen. Där är det förbjudet att fotografera. Kontrollen kan gå fort men kan också ta timmar. Vi rullar ut i den östtyska trafiken. Den domineras av tvåtaktare, småbilar och motorcyklar. Vi ser också en och annan husvagn och relativt många bilar som har gett upp och måste dras till verkstad. Familjemotorcykeln har en given plats i Östtyskland, nedlastad med påsar och väskor inför helgutflykten. En lite ovanlig syn som man snart vänjer sig vid. Trehjulingen, den är ett populärt inslag i trafikbilden, speciellt bland äldre. Och går blicken vid sidan av vägen, då slås man av de enorma fälten med imponerande samlingar av jordbruksredskap, många av betydligt modernare snitt än trafiken ute på vägarna. Ja, vägarna då, hur är de? Jo, de förbättras hela tiden och motorvägsnätet byggs ut. Standarden är hög med tanke på fartgränsen på 100. Och att påstå att trafiken är gles är minsann ingen överdrift. Intertank heter de statliga bensinstationerna. Vi ska besöka en av dem. Att tanka sin bil i Östtyskland, det kan ha sina problem på flera sätt om man inte ser sig för. Är man på genomresa, på transitresa genom öst och har växlat åt sig östtyska mark, ja då ska man inte tro att man kan tanka för dem. De tar man inte emot vid bensinstationerna. För här vill man ha in västvaluta. Här tar man naturligtvis emot dollar, man tar västtyska mark och också den svenska kronan är hårdvaluta här i Östtyskland. Och det gäller att välja rätt pump, annars kan det lätt bli irritation i kön. Röda pumpar för östtyskar, grönvita för oss turister. Vid de grönvita betalar man i västvaluta och oktantalet är anpassat till bilar från väst. Hier bei uns speziell hat darauf zu achten, dass diese grün-weißen Säulen, die Sie bereits gesehen haben, anfährt. Bei Fragen sich auch sofort an den Dienst an Tankwart wendet. Das sind diese Kollegen in diesen blauen Anzügen.
Vägskyltarna, ja, de är enkla och tydliga. Det som ser ut som ett kontrolltorn på en flygplats, ja, det är faktiskt ett kontrolltorn, men för trafiken blir vi upplysta om. Med hjälp av kikare håller man reda på att transitresenärer verkligen håller sig till de anvisade vägarna och inte gör någon avstickare. För att få göra det krävs turistvisum. Och de östtyska folkpoliserna patrullerar också rastplatserna med jämna mellanrum. Här är en likhet med USA faktiskt. Tillåtet att svänga höger trots att det är rött. Det får trafiken att flyta och minskar köerna. Men vi hittade också andra skillnader mot Sverige. En läskande öl, ja det kanske vi tar oss på färjan utomlands eller när vi kommer fram på någon rastplats. Men det ska man passa sig för i Östtyskland, för det kan bli problem. Was kann passieren, wenn ich zuerst ein Bier oder zwei trinken und dann ein Auto führen möchte? Nun, grundsätzlich möchte ich davon ausgehen, dass in der Deutschen Demokratischen Republik im Interesse des Lebens und der Gesunderhaltung der Bürger ein striktes Alkoholverbot für Fahrzeugführer besteht. Nej, inte ens en lättöl slinker med. Promillegränsen är 0,0 och påföljden kännbar om man ertappas påverkad bakom ratten. Och den risken är uppenbar, för det är gott om poliser och förutom böter eller fängelse så går det rapport till polisen hemma i Sverige. Und wie in Schweden haben Sie auch Radarkontrollen hier in Selbstverständlich. Ja. Und was kostet es, wenn ich zum Beispiel 20 oder 30 Stundenkilometer so schnell fahren? Am Dazu Autobahn. möchte ich Ihnen nicht sagen. Das möchten Sie nicht sagen. Ach so, ne? Warum nicht? Das ist eine gute Hinweise. Na sehen Sie, Nej, hur höga böterna för fortkörning är, det ville inte polischefen berätta för oss. Men det är tätt mellan radarkontrollerna kan vi berätta. Så är det dags för matpaus. Mitropa heter den statliga restaurangkedjan längs transitvägarna. Utbudet i kiosken består av bland annat nyheter från Sovjetunionen och dagstidningar från östblocket. Prissättningen här inne är gjord för att passa östtyskar och det är därför billigt för oss turister från väst. Menyn den består av husmanskost. En familj på 4 äter en rejäl middag för under 100-lappen i svenska kronor. Spielplats, lekplatsen utanför restaurangen, så här ser den ut. Och här inne, i Intershop-butiken köper östtyskarna vin och starkvaror producerade i öst. Runt hörnet, förbjuden mark för östtysken, där handlar turister från väst. Sortimentet består också av produkter från väst. En hela whisky för under 50-lappen. Det är ytterligare ett sätt att få in västvaluta. Öst och väst möts på parkeringsplatsen. Den gamla Skodan läcker vatten. Den har gått 25 000 mil och har många mil kvar att rulla. Öst och väst, så nära men ändå så långt ifrån varann. Det här är också förbjudet område. Muren som delar Tyskland vid Brandenburger Tor i Berlin. Medan östtyskarna spanar över till väst så passerar turistbussarna i Västberlin, stannar upp och låter turisterna kika in i Östtyskland över muren. Idag är riksdagshuset i Berlin ett krigsminne blott. Mellan oss och riksdagshuset går muren med minor, taggtråd och vakthundar. I Östberlin finns många krigsminnen kvar. De här kulhålen påminner oss om det som varit, en kuslig påminnelse om krigets närhet. Men nu satsar man stora pengar på att bygga upp ruinerna från kriget till kulturhistoriska minnesmärken.
Hemma vid Lützen söder om Berlin påminner oss om ett annat krig när Sverige var ockupationsmakt och brände och härjade på kontinenten. Idag leker barnen fridfullt på torget i Lützen medan Gustav II Adolf blickar ner från rådhusfasaden. Rådhuset i Lützen är ett populärt ställe att gifta sig på. Anknytningen till Sverige, om än för flera hundra år sedan, sägs bringa lycka åt de nygifta. Östtyskarna köar för att besöka minnesmärket över slaget vid Lützen. Museet är inrymt i en timmerstuga från Gustavs i Dalarna. Allt fler svenskar letar sig också hit för en lektion i svensk krigshistoria. Då är det här fredligare Sverigeminnen i Östtyskland, gatsten från Bohuslän. Den lades på plats i början av århundradet och åtskilliga gator i Berlin är fortfarande belagda med svensk granit. Hur pampigt det måste ha sett ut den gången, det ger den här fasaden en illusion av. Övre ståndshuset från tiden av första världskriget är idag en slumkåk. Fast bilen har man kostat på en modern tvåfärgslackering av vita däcksidor. Den 23-åriga Moskvitsen är åtråvärd i ett land med bilbrist. Här är en Merca, en ouppnåelig dröm. Partitopparna, ja, de åker Tatraplan, rysk Tjajka eller Volga. Här i Östtyskland kallas den ryska bilen Lada för snobbbilen. Den är vad Porsche, Mercedes och BMW står för i väst. Här ligger Östtysklands Detroit, Eisenach, som före kriget var en BMW-fabrik. Efter kriget kom fabriken på andra sidan gränsen. Vi fick inte besöka fabriken, någon motivering gavs inte. Men den här bilen byggs i automobilverk Eisenach, IFA Wartburg. Under huven sitter en trecylindrig tvåtaktare. Ägaren är med rätta stolt. Det här är det modernaste man kan få tag i. Här ser vi en IFA Wartburg. Welche Baujahr ist diese Wagen? Das ist Baujahr 74. Jetzt sind wir 84, ist 10 Jahre. 10 Jahre alt, aber es sieht ganz schön aus. Ja, gut gepflegt. Ja, Sie pflegen es oft, ja? Ja, ziemlich oft. Att putsa bilen en timme om dagen är ingen ovanlighet i Östtyskland. Här rullar 50- och 60-talsbilar i ett skick som gör att man tror att de kommer direkt från fabriken. Men IFA Wartburg är allt för dyr och exklusiv för många. Däremot den här, Trabant heter den, det är Östtysklands egen folkbil. Just det här exemplaret byggdes 1976, men modellen har inte ändrats nämnvärt på de senaste 20 åren. Tvåtaktsmotorn påminner oss om Saab 92. Toppfarten ligger runt 100 km i timmen, motorn ger 26 hästar. Inget onödigt bjäfs, enkelt och funktionellt, karossen är gjord i plast. Das hier ist also Plastik. Die äußeren Teile sind Plastik. Das hier, das und das. Also jeweils die Kotflügel gehören damit zu. Ne? Und der Rahmen ist in Blech das gebaut. ist Blech. Hier weiter, hier. Ne? Dann hier vorne, hier unten, also Grundplatte und dann hier vorne. Ja, können wir so die Haube öffnen, bitte? Ja.
Ja, und was sehen wir hier? Hier ist ein Zweitakter, ein Zweizylinder, nicht wahr? Ja, hier sind die beiden. Also hier ist der Motor mit den beiden Zylindern. Damit der Motor nicht zu warm wird, ist ein Gebläse an der Seite. Dann befindet sich hier die Heizung über der Auspuffanlage. Geht hier die Heizung in den Innenraum. Hier kann man die regulieren mit auf Windschutzscheibe und einmal zu den Füßen. Dann ist hier die Batterie, der Tank. Der Tank hat 26 Liter. Damit kommt man circa 300 bis 350 Kilometer, je nach Fahrweise. Ist das hier ein Traumauto für... Das ist im Prinzip für jüngere Menschen ein Traumauto, weil er kostet ca. 10.000 Mark und ist praktisch erschwinglich für einen Jüngeren. Aber man kann das Menschen. nicht heute kaufen, man muss ein bisschen warten. Ja, man muss sich anmelden beim IFA-Vertrieb und man wartet circa jeweils nach Wagentyp. Das geht einmal die Limousine und einmal den Kombi, circa 9 bis 10 Jahre. Ja, 9 till 10 års väntan även om man har pengarna i hand. Inte fullt så länge behöver man vänta på IFA Simpson, IFA-verkens 125 och 250 kubikare, förstås tvåtaktare. Vanligaste transportmedlet i Östberlin, det är tunnelbana, spårvagn och buss. Vi befinner oss längs en av motorvägarna i Östtyskland, en av transitsträckorna, en av de större och utbyggda vägarna. Och här finns liksom i väst också hjälptelefoner. Nu ska vi testa hur hjälporganisationen fungerar här i öst. Därför har vi sett till att vi fått fel på våran buss. Nu ska vi se hur snabbt hjälpen kommer. Hallo. Autobahnmeisterei Bogenwerder. Guten Tag. Ja, hallå, god dag. Jag har fått problem med bilen. Pratar ni svenska? Oh, ich verstehe Sie sehr schlecht. Haben Sie jemand, der übersetzen kann? You speak English? Nein, ich spreche nicht Englisch. Ah, Deutsch. Ja, wir haben eine Panne. Wir haben Probleme mit unserem Wagen. Es startet nicht. Längs transitvägarna finns ett utbyggt nät av hjälptelefoner, men det krävs att man kan göra sig förstådd på tyska. Det tog oss en kvart att på tyska bokstavera namn, adress, försäkringsnummer, bilnummer och en rad andra uppgifter. Allt en förutsättning för att överhuvudtaget få hjälp. Okej, vi väntar till den kom till Hilfe, ja? Ja, här är räddningen som kommer i form av, som vi hoppas, en rullande verkstad som ska göra att vi kommer vidare. Klockan har nu gått precis 55 minuter sedan vi använde nödtelefonen och nu ska vi se vad vi kan få för hjälp. Guten Tag. Ja, wir haben Probleme. Es springt nicht an. Ja. Was kann man dazu Na, machen? müssen wir uns mal ansehen dann. Ja, können Ja. Sie das hier reparieren? Na, wollen wir sehen. Ja. Für den Typ hier, den Sie hier jetzt haben, wir keine Ersatzteile weiter. Servicepersonalen beklagade att vi inte åkte Volvo, Saab eller någon västtysk bil, för till dem har man alltid reservdelar i lager. Men med vår Dodge var det sämre ställt. Inte en skruv på den här sidan järnridån. Boxering till färjan i Sassnitz var vad vi blev erbjudna. En Dodge hade den här verkmästaren från Östberlin överhuvudtaget aldrig sett tidigare. Än mindre under motorhuven. Ja? Ja, So, wollen wir mal bitte gucken. probieren Sie Sie, ja? hatten durchgegeben, was mit einem Anlasser ist, was? Oder? Ja, es springt nicht an. Der springt nicht an. Haben Sie so ein früher gesehen? Nee, so ein Modell, Also Modell noch nicht, so ein ja, Modell ne? haben wir noch nicht. Nein, das erste Mal, ja. Ja, dann ist es ja natürlich schwierig.
Ja, med en amerikansk bil bakom järnridån blir det förstås problem. Men vi ska också säga att på västsidan av muren kan det också vara svårt att få tag i reservdelar till våra amerikanska Dodge-bussar. Någon kanske undrar om vi själva fick välja att filma det vi ville till det här reportaget från Östtyskland. Och den friheten hade vi, men vi var hela tiden åtföljda av minst en östtysk tjänsteman.